God middag Stockholm, eller god eftermiddag. Jag gillar ju det här god middag, lite skånskt, Roland Andersson-stuket. Det är ju lunchtid här i Rio de Janeiro. Jag har backat av att träna, kört ett hårt pass på 70 minuter. Det är ju snart strandsäsong. Backa har lärt mig några tricks, hur man ska träna bra, han kan ju det. Även det kan han. Han är ju kungen av VM-studios, har man ju förstått nu av tidningarna. 5 getingar, 5 plus. Och då frågar ni er kanske, följer vi med vad som skrivs om oss eller är vi som spelare? Nej, jag har inte sett betygen över vad jag fick och så. Nej, vi är mer mänskliga, det är klart vi läser det, klart vi vet om det. Även man kan inte ducka det, även om det är dåligt eller bra eller någonting. För att det är alltid någon som påminner en eller sociala medier. Och det är klart att man snackar inom gruppen att ah, men du fick bara en 3 i Aftonbladet. Jo, men det får man tugga i sig, så är det när man har jobbat på Expressen tidigare. Då kanske de inte gillar en på samma sätt. Och det är ju subjektivt och det är ju bara så att man är inte lika bra som de påstår i en tidning. Man är inte heller lika dålig. Det värsta kanske är att det som gör mest ont är det som sätter sig mest, det vill säga kritiken. Jag har i och för sig blivit bättre med åren på att hantera och sortera bort det. Men 2008 när jag gjorde första EM-slutspelet för TV4 och Lasse Anrell skrev en rätt elak krönika om att jag och Ekvall stod med knullrufs i håret och jag bara stod och skrek att det var fullt tryck på fotbollskanalen. Ja, det satte sig som en tagg och precis som Alex Schumann hade mig på sin utelista. Därför tror jag alltid det är ironi när han tycker att jag gör någonting bra. Det är sådana grejer som sätter sig, så att berömmet rinner ju av en mycket snabbare. Det borde ju vara tvärtom. Man borde fatta att ta till sig berömmet och skit i kritiken. Men man måste ta det med bägge två. Men det är klart att vi läser det. Det är klart att man funderar över vissa grejer och varför skriver de så och fattar de inte, men man får leva med det. Vi får ju rätt mycket reaktioner. Jag får skit för mitt skägg. Det är ovårdat, det tycker inte jag. Det är trimmat på Södermalm hos en av de bästa. Tycker det ser jävligt stylish ut, men vad fan ska jag göra åt det? Jag får skit för att jag inte har några strumpor i skorna. Nej, men det ska det vara lite Copacabana. Skulle jag klätt mig själv skulle jag inte se ut som jag gör som här, utan här är det vi tillsagda att det är de här kläderna vi ska ha, så skorna har fixat här och brassar har inte så stora fötter så att jag hade inte fått i ett par strumpor om jag så hade velat, men jag tycker att det funkar bra. Och nej, jag har inte nylonstrumpor, mina ben ser ut så, jag är född så, är det någonting ni vill klaga på så får ni vända er till någon annan som är ansvarig för att jag blev som jag blev, jag kan inte hjälpa det. Och ja, det är ju det ena med det andra. Man får ta det. Det är sociala medier, det är mail, jag skrämmer barnen, det är inte slutspel, därför ska jag raka mig eller jag ska låta skägget växa. Det är i sig häftigt att man engagerar, men det har ju varit ännu roligare om det engagerade vad man sa. Jag såg att Andreas Drugge hade en omröstning om vem som hade snyggast ben av mig och Anna, apropå att jag visade just mina ben. Korta byxor ska ju vara lite inne. Det är ju stylisten på TV4 som har plockat fram de här brallorna till mig. Så jag litar på henne. Drugge fick fram att jag vann. Så att där tog jag hem en seger. Men Backe kan vi ju inte göra någonting åt. Han har 5 plus 5 getingar. Vi andra är bara vattenbärare till Backe. Och det är med rätta, för vilket jävla S. Han är den som bekräftar. Han är undantaget som bekräftar regeln att man inte är så bra. Därför att han är så bra. Han är 5 getingar, 5 plus. Jag vill gärna se någon trycka på honom en 5 plus t-shirt. Men jag fattade ju, när Wagner kontaktade mig för att vi ville ha kontakt med Backe för 5 plus och pratade om, vi skriver om TV4's Dream Team. Men han nämnde inget om mitt betyg, så då fattade jag att Wagner skulle hålla igen lite. Och det är ju inte förvånande. Jag och Wagner har alltid legat lite så i kamp ute på fronten. Så att det är bara att tugga i sig att man fick 3 plus. 3 plus är ju kanske ändå 3 plus. Och vi läser det givetvis. Och vi tar till oss. Och vi jobbar. Vi ses imorgon. Videodagboken. Missa inte den.